Mina damer och herrar, detta är Sakis och välkomna till denna Shadow Fan Keep Heroic genomgång. Trashen här i början, relativt enkel. Och är jag nedan bara, så blir det bra. Första bossen, Baron Ashbury. Den här killen har ett par abilities. Den första här är Pain and Suffering. Han känner en skada på en person helt enkelt. Har ni tillräckligt med interrupts, så interrupta den. Har ni det däremot inte, så spara. Ni kommer att behöva en interrupt minst. Denna ability som jag gör just nu reducerar allas hälsa till runt en HP. Sen kommer han att känna en heal direkt efteråt som behövs interruptas. Den healar både spelare och han själv. Så ett bra riktmärke är ungefär 2 tick, vilket är runt mellan 1 till 2 sekunder. Han kommer även här sen att göra en heal på sig själv. Mend Rotten Flesh tror jag den heter. Vi får se. Denna måste interruptas naturligtvis. Den healar honom runt 30%. Om den får gå av. Nu såg jag att han healar sig ganska friskt när man låter healen gå av. Vid runt 25-20% så kommer han senare att kasta en Dark Angel Form. När han gör det så kommer han att börja AOEa. Och han kommer att fortsätta AOEa tills han är död. Mycket bra tillfälle att dra Heroism, Bloodlust och Time Warp eller vad det nu var med. Adson här nere på courtyarden är lite olika. Den snubben han ferar, så det är rekommenderat att ni drar in honom i huset. Annars är det bara DPS här nere. Dessa gör kärna Drain Life. Tips till DKs, använd Dark Simacrum. Så kan ni heala er själva. Det uppskattas av healers. Andra bossen, Baron Silverlane. Han gör nästan ingenting. Han lägger på en curse. Ta bort den. Han kommer att spåna adds. 3 i 3 omgångar. Ska vi se här. När han kommer fram så markerar han med skalle. Alla byter till adden. Och ni DPSar ner den. Ni DPSar även ner den andra adden. Den tredje behöver ni inte röra. Tanken behöver bara plocka upp den och så är det bara att fokusera ner Silverlane. Inga direkta svårigheter. Här är andra mobben. Och den tredje som kommer här, plocka upp den bara och håll den. Nu när Silverlane är död är det lite trash. Och sen är det nästa boss, Commander Spring Whale. Som ni ser har han 2 adds med sig. Ni ska DPSa ner officeren först. Sen ska ni ta guardsmännen och sen ger ni er på bossen. Dödar ni inte officeren så kommer han att heala Spring Whale. Så
DPSa ner. Det kommer att komma mer ads. De kommer att komma i omgångar här. Och som ni ser, eller kanske ni inte ser här. Som ni ser nu så har vi en hunter. Och denna hunter har lagt en frost trap på ingången till vänster. Så han kommer kontrollera adden som kommer där. Och jag kommer plocka upp officeran som kommer från detta hållet. Nu byter alla till officeran. Springbell gör den här. Han sprutar lila skit från skölden. Stå inte i det. Han släpper även desecration. Flytta er. Så om ni ser har vi placerat healers och ranged i ena hörnet där. Och så håller vi oss på andra sidan helt enkelt. Så de behöver aldrig hantera desecration. Den här bossen slår ganska hårt. Så det är... Se till att använda era cooldowns med jämna mellanrum. Som ni såg här, här brydde vi oss inte ens att ta ut guardsmännen. Springbell var så pass död. Dessa adsen spelar egentligen ingen roll vem ni tar först. Jag brukar dra in dem i hörnet här. För att de här godsen när de dör, de släpper en ett moln. Och det vill ni inte stå i. När ni springer ut här på bryggan sen så kommer de här gargilesen att komma till liv. Och där kommer en patrull. Alltid trevligt när det händer saker. Nästa boss. Försök att tanka honom i mitten ungefär. Han har lite roliga grejer. Conjure Frost Mixture. Då kastar han en flaska på en person. När han gör en grön gryta så här, så måste ni röra på er för att inte ta skada. Ice Shards. Flytta på er för att inte bli träffad utav dem. Frost Mixture. Försök att flytta er. Och en grön gryta här igen. Då är det bara att springa runt. Man måste röra på sig, det räcker. Som melee är det väldigt bra att springa runt honom. När det är orange så här, så ska man inte röra sig, man ska stå stilla. Tvärtom. Och så är det bara att hålla på så här tills han är död. Adsen i sista rummet här brukar vi tanka här uppe. De här ferar inte. Så ni kan egentligen tanka dem där nere också. Det spelar inte så stor roll, det är mer en grej vi har fått för oss. Sista bossen, Lord Godfrey. Vi brukar ta honom och dra ner honom hit. Ställa honom i ett hörn. Det är oftast lättast att hantera honom här. Han summar ads. Du bara plockar upp dem. Sen gör han pistol barrage. Då står han och skjuter mot det hållet som tanken håller honom. Så det är bara att springa rätt igenom honom. Och han kommer att kasta cursed bullets på någon. Går att interrupta. Men det är... Den gör inte så mycket faktiskt. Sen gör han om detta. Om och om igen. Jag kommer att bli träffad av pistol barrage här någon gång under den här fighten. Och då kan ni se hur mycket skada den gör. Jag tror det är nästa pistol barrage faktiskt. Om jag inte minns fel.
där. Den kan plocka ner en ganska fort om man inte är med på noterna. Så. Jag vill tacka för att ni tittade. Har ni kommentarer eller feedback? Alltid välkommet. Ha en bra dag.